Och välkomna till Bombathon! Där man ska prata så här så låter det roligare. Bombathon. Bombathon. Ja. Vi ska spränga saker, precis som vi alltid gör här på DDG. Mm, vi spelar nyss in en adventure map som vi sprängde, så det ska bli kul att spränga lite mer. Jag tror, för mig att det var sådär man gjorde. Vi har kört den här en gång förut. Precis, det är olika färdiga byggnader. Man kan göra sin egna också, men du ska spränga saker. 3, 2, 1. Aha, okej. Så, kaboom! Oj, vad konstigt. Nej, där fick jag inte. Det var det, ja. Den här var... Ignite! Hur fan var man tände eld på skiten? Ignite! Du trycker på knappen där bakom dig. Failure! Try again, okej. Okay. Ja, det... okej. Oj, vad lite sprängt. Failure! Vad lite sprängt det blev. Ja. Ignite! No! Oh yeah! Funken! Ha, nästa! Du fick ju typ inte sprängt alls. Nej, nej, precis. Det, oj, här var det verktyg. Det var inte så... så klent som jag trodde att det skulle vara. Mm. Och... pop. Jag fick hela skiten på en gång! Ja. Alltså just det, de spränger sig mer än vad som naturligt är. Gör de det? Det kommer jag fan inte ihåg. Oj, du, det var tjock den här. Vad är det? Ja. Den är väl inte helt tjock? Det var fan nästan det. Jag tror det. I think so. I think so. Boop. Ja, jag boopar också. Headless achievement made. Jag visste skaffa den, den försvinner, ja. Åh. Ja. Den gör ju det. Åh, fan. Mm. Spräng skiten! Kom igen nu då! Nej! Nu vinner du! Oh yeah! Fan också! Jag har ingen minne av att inte... rundorna var så här snabba. Om vi inte hade... vart för de där hundarna och de ungarna. Oj, vilken stor säng. Ja. It was. Jaha, du hade satt TNT på scaffolding. Ja, exakt. Då ramlar de ner. Ja. Jag vet att jag också har gjort... den här ser stor ut. Ja. Den här finns inte en chans att det går att ta igen. Nej, vi får ta lite i taget här. Man förlorar lite tid när man trycker på den jäveln, men ändå så vill jag se liksom... oh. Och så får man inte komma in heller först det är slut. Hopp. Ja, nu vinner du igen, din jävel. Nej, oj, nej. Oj, jo. No. Spräng skiten! Åh, kom igen då! Ja, nära, nej, vi tryckte precis. Du vinner! Åh, för fan! det var en close call. Ja. Close call. Åh, titta här, den var cool. En smiffy. Ja. Come on! Nej! Lite i taket. Åh! Åh, det är så jävla skitigt alltså. Ja, jag har ju inget TNT. Nej, men det har jag inga kvar. Det fick jag precis när jag hoppade ner så fick jag TNT. Åh! Hoppas det räcker! Det gjorde det inte! Åh, gud vad skönt. Alltså, nu, ja, nu den här vinner jag ju inte i alla fall. Ja, säg inte det här du. Helleskotta, jag har ju inget TNT, vet du. Nej. Nu ska vi se. Nej, jag tror jag har lite kvar. Nej, men de ramlar liksom igenom de här slabbarna. Ja, jag märkte det. Vad är det här då? Jag har clear TNT. Ja, men det vill jag inte göra. Kom igen nu då. Ah, fan, du hann trycka innan med! Ah! Nej! Nej, men! Varför sprängs det inte? Var det en spräng? Du tryck före med! Jag tror du vinner. Nej!
Åh, herregud. Fan. Oh. Det är så skitigt där. Där fick man vara jävligt snabb. Nej! Vad lite det var. Var det ett ägg? Det var lite, ja. Oj, jäklar. Den här var stor. Ja, här tar vi gräver in i. Gud, vad stor det var. Det säger jag alltid. Ja, har du alltid sagt. Ja, det har jag. Vad är det för något? Ja, det är ett huvud eller något. Och sitta. Ja, det kan det vara. Fick du, nu får du ju alltihop här säkert. I ett ja, jag tar ett slag. Nä, stressad. Nej, det där kommer inte gå. Fy fan, du har ju sprängt mycket mer än vad jag gör. Nej, det här räcker inte. Nej, så jävla failat. Nu vinner du. Det tror jag inte. Nej. Ja, nu ska jag stå här i 10 sekunder till och bara vänta på TNT. Ja, det är bra. Det tycker jag du ska göra helt rätt i. Ja, men jag har inte så mycket annat att välja på. Oh! Ja, du vinner inte i alla fall. Nej, jag har stolpen där. Åh! Oh! Nej! Du har ett block kvar. Fy fan, vad tomtigt! Jag trodde inte du skulle få stolpen alls, faktiskt. Jag vinner inte ingenting. Jag suger. Nej då. Man måste tro på sig själv. Tro på sig själv. Tro på sig själv och tro på sig själv. Det är en sån där illager. Ja. Figure! På en liten näsa! Man blir ju så sjukt stressad om man bara står och väntar. Nej! Yeah! Jävlar med alltihopa! Va? Ja, det trodde jag ju inte. Inte jag heller. Asså, du bosser, Lasse. Åh, kom igen, bosse! Ja! TNT fish! Nej, men nu står jag i finkan här. Explode them! Nej! Nej! No mercy. No mercy, no cry. Så går den, ja. Och sex poäng fick jag. Fan, då var det bara ett ifrån. Var jag? Ja, om jag fick 6, då fick ju du 4. Det var ju 10. Ja, just det. Ska se om vi, jag tror inte det att det blir samma kartor nu. Jag tror inte det. Bör det ju inte bli i alla fall. Tick, nej. Det ska väl vara random. Det ska det vara. Ja, den här hade vi definitivt inte med. Def inte. Def. Jag sätter mig ut lite strategiskt här. Jaha, jag fick inte hoppa högre. Nej. Men släpp mig! Jag rör dig inte. Jag sitter fast där inne. Du får hugga nu. Ja, jag gjorde det. Sen lite panikartat. Ja. Failure. Ja, det här blir deluxe failure, tror jag. Nu ska vi se. Nej, jag har lite stolpar kvar där. Ah, prutt. Nej, det är en stolpe. Är det en kvar? Ah! Nej, du hann före. Oh. Nej, du har en stolpe till där uppe. Varför buggar jag? Åh, jag vet inte. Nu ramlar den igenom stolpen. Nej, men nu ramlar ju alla ner. Jag kommer inte gå här. Men hur fan gör vi det här då? Haha! Hugg du bort den? Ja. Nej, men vad fan! Det tänkte jag inte på. Det var inte så lätt som jag tror. Då var det ganska enkelt. Ja. Men vad fan då! Oh yeah. Man blir förbannad på det. Ja, det blir man. Ja. Inte
bara en eller två gånger. Aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Boop! Jasså du. Det här blir vackert. Ja, det vart ganska vackert faktiskt. Om jag får säga det själv. Spräng mina skiten, vänta! Oh, jävlar, gör du! Woo! Nu till din hopp! Oh, jäklar! Är du imponerad, eller? Ja, jag har varit impregnerad faktiskt. Jag har varit helt instängderad. Jävla kompost, jävlar. Men så fastnar jag! No softies, no cry! Fan! Åh, vad jag satt fast. Ja, jag med. Ah, hej. Nej, nu sitter jag. Vad var cobwebjävel? nej. Det är så stressigt det här. Varför ska vi spela det här för? Jag vet inte. Det ska föreställa roligt. Nej! Yes! Yes! En kvar! Pan. Kaboom. Ja, det här kan bli kaboom. Ja, det kan det verkligen bli. Vad är det för kaboom? Jag vet inte faktiskt. Kaboom, boom, boom. I want you in my room. In my room. Spend the night together. Den kan det vara. Nej! Gud, vilken tid jag tar på mig här. Ja. Ja, men... Springa, springa, springa saker! Nej. Men vad fan, det var jättelite som sprängdes. Ja, det var inte alls så mycket som jag hade hoppats på. Den här verkar vara ganska hård. Ja. Jävla järnblock. Mm-hmm, här kommer inte att gå. Inte min heller. För då ramlar igenom. Nej! Jag gjorde en UFO! Min gamla pruttsork. Jag högg bort de sista. Ja, såklart. Jag hade ju för mycket kvar. Ba, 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 ba. Superplan. Jaså? Vad är det för superplan? Kolla då! Nej! Det är som jävla skiten, vet du! Nej! Nästan! Jo, nej! Fan också! Jag gjorde hård i mitten! Dina TNT flög iväg! Alltså, de ja, det gjorde de. De smällde inte samtidigt. Nej, precis. Kanske var därför jag förlorade. Det kan det vara, för jag tror att det var något fel där. För de andra smällde ju samtidigt varje gång. Mycket mögligt. Hur kom jag... Oj, vad högt det var. Ja, det här var inte trevligt. Och så är det... Mycket att spränga här. Det var väldigt mycket. Oh! Nej! Oh! Det är som på nyårsafton då. Farmor och mormor alla. De ska stå ute och kolla på en raket. Och så bara, oh! Ja, precis. Ah! Ah! Är inte det där de där små gula gubbarna i Toy Story eller vad det? Ja, just det. Klon. Ja, precis. Gud vad jag fipplat till det här. Oj, oj, oj. Ja, jag har inte heller gjort det bra. Nej, jag ramlar ner och grejer. Ja, jag har för mycket skit här kvar. Nej! Kom igen då! Nej, men så ramlar jag ner. Nej, va? Men snälla, Bosse Lasse. Nej! Hade du en kvar eller? Nej, jag fick inte ha scaffoldingen kvar. Jag var tvungen att trycka på den här reset scaffolding. Men vad tuntigt. Ja. Det var lite märkligt. Spränga skiten. Spränga shit! Kom igen och spränga shit! Du spränger inte ditt oh, yeah! Tak. Sista. Nu är det sånt här hube igen. Ja. Sist hade vi mitt hube. Hade vi det?
Jag gjorde mitt huvud. Ja! Ah! Alrighty then. Kom igen då, funka. Nej! Nej! Nu sprängs jag igen ju. Ja. No mercy. Jag vill inte. Jo, du måste. Det är så hög volym ju. Det är jättehögt här. Varför är så hög volym, Softies? Jag vet inte. Oh, 7 poäng vann du med. Ett mer. Ja, det är extremt stressande, men det är väldigt roligt det här. Ja, det är jättestressande. Alltså, det är varmt så inte helvete. Det är fortfarande 20 grader fast klockan är 8 på kvällen. Ja, det är sjukt det här. I tell you, it's sjukt. Och plus att man ska köra det här och bli svettig i händerna. Ja. Trycker hårt på musen och så bara fjunk, glider väl som en tvål. Det är som en blöt lite äcklig tvål. Ja. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och prenumerera också ifall ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!